Nu ska vi ta och titta på hur man gör för att skapa dessa objekt då. Vi använder det här ordet new för att skapa ett nytt objekt. När vi använder oss av ordet new så skapar vi ett objekt och dessutom initierar vi detta nya objekt. Ordet new gör att ett nytt objekt skapas och blir tillgängligt till oss och dessutom så kommer vi att exekvera konstruktorn för detta objekt. Mer om detta när man lär sig om objektorienterad programmering. Om vi exempelvis tittar på raden där det står var o är lika med new object, då skapar vi oss ett nytt objekt. Ett objekt som inte har några egenskaper eller ett objekt som inte kan utföra någonting. Om vi skapar oss en var a är lika med new array så skapar vi oss en ny array. Vi gör en så kallad instans av detta objekt array som vi kallar då för a. För att förklara lite grann än så länge i alla fall vad då en instans av ett objekt skulle kunna tänkas vara. Så om vi tänker oss array som en kakform, om vi ska göra muffins till exempel. Tänk nu att ni bara har en kakform till muffins här hemma. Så har ni sådär 6-7 stycken så liksom glöm av dem. Vi har en kakform till muffinsar. Och jag förstår om det kan ta emot att göra muffinsar om man bara har en kakform. Men låt oss nu säga att vi har en form som vi kan göra muffinsar i. Array skulle då vara våran kakform. Och utifrån den här kakformen så kan vi hälla i smet och få en ny muffins av det. Det här nya muffinsen skulle då bli vår A i det här fallet då. Så vi använder en muffinsform som mall för hur en muffin ska se ut. Och sen så kan vi då tillverka flera stycken muffins med hjälp av våran muffinsform. Array i det här fallet skulle då vara muffinsformen och A är ett exempel på många arrayer som vi kan skapa utifrån den här array-mallen, den här muffinsformen. Fruktansvärt bra förklaring om jag får säga det själv. Så, ordet new använder vi alltså för att skapa och initiera nya instanser av våra färdigskapade objekt. Framför oss så ser vi exempel på hur vi kan skapa nya array-objekt, objekt-objekt, date-objekt och nya reguljära uttryck. Tänkte vi skulle ta ett litet exempel på hur vi själva kan skapa oss ett nytt objekt. Jag har gjort en fil här som heter sexbok.html och det jag tänkte att vi skulle göra är just en liten egen, ett litet eget objekt som heter bok. Jag vill kunna skriva var min bok är lika med new bok. Så vill jag kunna skriva. Jag vill kunna skapa mig en bok som heter min bok och den ska då använda muffinsformen som heter bok. Så vi får ju skriva oss just den här muffinsformen först och främst. Vi skapar oss en ny objekt i JavaScript på det här sättet. Vi skriver ett funktionsnamn. Funktionsnamnet i det här fallet är bok och på det sättet så kan jag då skapa mig en ny instans av detta objekt bok. Jag kallar instansen för min bok. Nu är det så att det här objektet ska ha vissa egenskaper och det ska kunna utföra vissa saker. Jag vill till exempel ha en egenskap för hur många sidor boken har. Låt oss säga att det är 532 sidor i min bok. Jag vill dessutom att den här boken ska ha en författare, så jag säger this.author och på det sättet så kan jag då berätta vem författaren är. Kalle Kunskap får bli författare till den här boken. När jag skapar ett sån här author så säger jag att this.author. När jag skapar en ny bok här nere, när jag säger var min bok är lika med new book, så kommer den här min bok att bli instansen av det här objektet. När jag anropar funktionen new book så kommer den att skapa mig en ny instans av min bokobjekt. Och this
refererar till den som för tillfället används, alltså min bok i det här fallet. Jag säger this.author och tilldelar ett värde där. Det här är helt okej att göra på det sättet. Jag tilldelar ett värde till den här min bok. Var sida däremot är en egenskap som finns i bok. Egenskapen som jag har skapat på det här sättet, var sidor, blir en privat datamedlem. En privat datamedlem i en sån här objekt kan vi inte utifrån så att säga pilla på. Om vi tänker oss att vi befinner oss utanför boken, så kan jag inte till exempel ändra sidantalet i boken. Jag måste be boken att ändra sitt sidantal. Det här är då den fundamentala skillnaden mellan objektorienterad programmering och funktionell programmering. Ett bra exempel på det där, om det är någon av er som har programmerat i C och C++, så frågade man då en av de här stora skaparna av C++ vad skillnaden mellan C++ och C var. Kan jag nämnas det att C är ett funktionellt språk medan C++ är ett objektorienterat språk. Han sa det att i en objektorienterad värld, om du undrar vad någon åt till frukost, så frågar du personen vad åt du till frukost. I den funktionella världen så stoppar du snarare ner handen i halsen, drar ut innehållet och ser vad du får. Så det här skulle då kunna liknas som skillnaden mellan funktionell och objektorienterad programmering. Vi håller på med objektorienterad programmering, så här blir det inga händer ner i halsen. Om jag vill veta hur många sidor den här boken har, så måste jag be objektet om det. Vi kan ta ett litet exempel först med det vi har gjort än så länge. Vi har gjort oss en ny instans av denna bok, och jag kan nu till exempel med document.write skriva ut hur många var författaren till den här boken heter. Min bok.author. Vi sparar och testar i webbläsaren. Vi ser att författaren skrivs ut på skärmen, Kalle Kunskap. Tar och lägger till ett radbrytstecken efter det i våran kod här, för det är några rader till som ska skrivas ut. Om jag vill skriva ut sidantalet på den här boken. Min bok. Sidor. Då skriver vi ut sidantalet. Vi kan väl ta och lägga på lite radbrytstecken efteråt där också. Vi skriver ut sidantalet och tittar vad som händer nu i filen. Sidantalet som skrivs ut är undefined. Anledningen till att sidantalet är undefined är att eftersom vi har skapat sidor som en vanlig variabel inuti min objektbok, så blir sidantalet en privat datamedlem. Jag får inte utanför använda mig av sidor, därför att sidor är en privat datamedlem. För att lösa det här problemet så använder man inom objektorienterad programmering så kallade get- och set-metoder. Jag kan till exempel vilja hämta antalet sidor från boken. Det var ju det jag ville. Jag ville ju skriva ut antalet sidor. För att göra det, för att komma åt en sån här privat datamedlem, måste vi be boken att ge oss antalet sidor. Jag skriver därför this.getSidor är lika med function. Jag måste alltså ha en funktion som löser det här lilla problemet åt mig. Funktionen kan däremot skriva ut antalet sidor. Nu gör vi det här på objektorienterat sätt. Jag ber boken att ge mig antal sidor. Så om vi nu tar och skriver ut att vi vill ha antalet sidor. Vi ber boken helt enkelt att skriva ut antalet sidor. Jag säger min bok.get sidor.
På det sättet så ber jag min bok att hämta antalet sidor. Min bok är en instans av objektet bok, så jag ber objektet bok att använda sin funktion getSidor som kommer att skriva ut antalet sidor som this-objektet, det vill säga min bok, har. Vi sparar och vi testar. Här ser vi då ett tydligt exempel på vad skillnaden är mellan att be ett objekt om att utföra någonting till skillnad från att själv utföra det hela. På samma sätt som att jag inte utanför objektet kan använda mig av privata datamedlemmar så kan jag naturligtvis heller inte sätta privata datamedlemmar i ett objekt. Om vi till exempel säger min bok.sidor är lika med 100 och sedan skriver ut antalet sidor igen. Kan ta och lägga på lite radbrytstecken på den här funktionen också så att vi får lite luft i texten. Sparar och testar. Det som borde hända nu är att, tycker jag i alla fall, att i och med att jag sätter antalet sidor till 100 så borde det vara 100 sidor nu. Det här fungerar naturligtvis inte eftersom jag får inte utanför objektet bok säga åt objektet att det ska innehålla ett visst antal sidor. Det här ignoreras helt enkelt. Om jag vill ändra antalet sidor så får jag göra en funktion för det där. Vi gör en funktion som vi kallar för setSidor. Funktionen setSidor ska få reda på hur många sidor som vi ska skicka in. Så vi skickar in en variabel, vi kan väl kalla det för antal. Och därefter så ber vi objektet att säga att sidor är lika med antal. Det vill säga setSidor kommer att få in ett antal och det är antalet sidor som ska finnas och vi säger åt att det här antalet ska vi sätta på sidor. Det vill säga på det här sättet kan vi ändra det här. Om vi fixar till det nere i funktionen också. Vi säger min bok.setSidor 100 exempelvis. Så sätter vi antalet sidor på min bokobjektet till 100 och därefter så skriver vi ut hur många sidor det är. Vi sparar, hoppar till webbläsaren och kör en reload. Här ser vi att antalet sidor i boken blev 100 och det är på det här sättet som vi löser det hela. Vi använder oss av get- och set-metoder för att komma åt privata datamedlemmar i denna bok. Vi såg ju själva vad det var som hände när vi försökte att utanför bokobjektet sätta ett visst antal sidor till exempel. Det där fungerar ju av naturliga anledningar inte att göra i och med att antalet sidor i den här boken är en privat datamedlem och vi kan inte utanför funktionen eller utanför objektet bok säga hur många sidor det ska vara eller ändra datamedlemmar. Vi kan heller inte ändra på författaren hur som helst heller. Därför att författaren är också en datamedlem i denna bok. Det här var en liten början på hur objektorientering fungerar i JavaScript och jag hoppas det var lite